Det är lite muskler på hjärnan. Nu filmar du. Ja. Jag tog kort på er. Detta är matkön. Åh, min fina. Den där var fin. Vad fint ljus ni får era telefoner. Min ser ut som app. Dansa nu då. Självklart så blev man sjuk på den här resan, men det är saker som man får ta, antar jag. Jag tror att jag kan ha ungefär, eller jag har ungefär som lunginflammation, så jag måste sitta och andas i en sån här som det ligger en tablett i. Som en huskur, för att inte behöva åka till sjukhuset, för jag har inget kort med mig, sånt här litet sjukkort. Ja, det är sånt som händer. Onsdagens mat. Ska vi se vad det här smakar?